Ja, denna veckan inleds ju, förutom att jag sitter uppe i tvätthögen i vanlig ordning, så inleds den med att brorsan och min familj kommer hit. Så käkar lite våfflor, hänger lite. Men också så ska vi lämna över en liten överraskning till Magnus. Som ni också kanske får se innan. Eller så tar jag inte med det. Jag har inte bestämt mig. Vi har i alla fall av en av våra följare köpt en tavla. Vi har ju en som följer oss som är konstnär. Och hon har målat med tema det som Magnus har gått igenom. Jag har inte riktigt gått ut med det innan. Men Magnus råkade ju ut för vecka 7 när vi var uppe i Hofjället. Så råkade han ut för att bli hjärtsjuk. Han låg i infektion innan och fick, så ses jag att jag säger typ rätt här, men han fick väl hjärtmuskelinflammation och gick med det. Han var iväg hos vårdcentral och de missade denna viktiga grej. Han hade en låg puls och de tyckte att den pulsen var som en elitidrottare. Men då hade det gått så pass långt så att hans hjärta hade ju blivit en hjärtsvikt av det hela. Så hjärtat hade ju svullnat och det var riktigt kritiskt läge. Han hade en vad heter det? Hjärtstatus, alltså hjärtat jobbar 5% av vad det ska göra. Så att det var riktigt kritiskt och han hamnade på IVA. Där han låg uppe i Torsby en vecka. Sen flögs han ner med flygplan ner till Göteborg eller Landvetter. Där han fick åka ambulans upp till Kungälv. Och sen blev han inlagd på IVA där, eller hjärtmottagningen då på IVA, jag tror det var 2 veckor. Så han låg nog inne i 3 veckor totalt. Nu har han kommit hem med medicinering och mår förhållandevis bra. Men det är ju en lång väg tillbaka att återhämta sig efter en sån pers. Att vara så sjuk. Och det är extra läskigt när det har med hjärtat att göra. Det är liksom lite den centrala grejen för att man ska leva. Så att, idag kommer han hit och då har vi valt att låta Caroline, som hon heter, göra den här tavlan som ett minne från den här jobbiga tiden. För Magnus då. Men det var ju såklart jobbigt för oss runt omkring också. Men vi kastade oss in i det och sen blir det väl lite glimtar av min vardag här. Det är ju lite av varje och allt från jobb till kurser, men också lite impulsivitet. Det är ju liksom lite min grej. Spontanitet, svåra ord där. Men nu börjar videon. Är du beredd? Ja. Ta-da! Och så ska vi ta bort det här. Vänta lite, Ja, okej. Jaha, du ska ta baksidan först? Ja. Okej, vi tar baksidan. Nej, det var mer såhär att bara, jaha, det var fel sida. Ja, nu är jag spänd, nu får du vända den. Ja, jag ska bara kolla först. Amen! Oh my god. Vilket uttryck Evelina hade, men det får vi inte filma. Men ni kanske hörde. Nej. Ja, då kör vi. Ja, nu kör vi. Wow! Shit. Alltså den är så läcker! Jag tycker det blir fint. Och då är hjärtat, för att Magnus har haft problem med sitt hjärta efter en infektion. Och sen har hon gjort droppar. De stora dropparna är för mig och Andreas. Och så är det de små dropparna är för våra barn. Som ett budskap från oss. Helt fantastisk är den. Ja, jättefin. Ja, jättefin. Gud vad roligt ska bli att ge honom den alltså. Och här nere har hon skrivit under med sitt namn. Carolina Johansson. Så är det någon som är nyfiken så ska jag visa hennes Facebook-bord. Så ni kan se. Hon gör jättemycket fina tavlor. Och hon gör mycket tavlor med sån här droppar. Det blir lite 3D... 3D, vad heter det? Effekt. Ja, jättefin.
Det var så det började. Jag hittade tavlor på hennes sida som jag ville haft hem hit. Men vi har ju inte en enda vägg över. Eller har vi det? Vad skrattar du åt nu? Nej, jag gjorde så här. Du är en riktig teaterapare. Vad sa du? Luktar den godare? Vad gör vi då? Bakar vi? Macka. Bakar vi lite macka? Vi börjar den här veckan med lördag. Lördag? Mm. Baka bröd. Du står och ska mäcka lite juice. Mm. Vi gör veckans bröd. Jag brukar ju göra det mitt i veckan, men nu tänkte jag att vi kör. Vi kör! Så får vi, oj, god frukost också. Och så har jag träningsverk. Träningsverk vart då? Benen, rumpan, armarna. Var tar du träningsverk någonstans? Kan vi inte säga på film? Jag ska göra. Nej, jag har inte någon större träningsverk. Men vi får se om man kommer igång med någon träning så småningom. Men du, nu står du där. Nu, jag håller ju på och rensar här. För att jag ska flytta detta dit. För att jag ska stå och steka ägg till honom. Vad ska jag ha ägg på dem? Vill du inte ha ägg, stekt ägg? Jo, men ska jag ha ägg på dem? Nej, jag är utkörd i mitt eget kök. Ja, men... Jag har ägg på dem. Nej. Tänkte på ägg på dem. Ja, okej. Okay. Hur mycket yta behöver du då? Ja, jag behöver ju flytta på detta. Ja, men då tar jag mitt bröd och går hit bort. Och så ska man hålla kameran samtidigt. Jag går hit bort. Ja, det är ju ett alternativ. Perfekt. Idag blev det bara apelsin, ingefära, gurkmeja, citron och morot. Jag brukar ha melon och ananas i med. Nu ska vi se. Som ändå funnits med i bakgrunden lite. Vad spännande. Mm. Jag var försökte, nej, jag var försökte vända på det där kortet. Jag såg det bra. Ja. Så jag bara lättade lite. Men det, det. Ja, vad spännande. Jag var spännande. Vad spännande. Ni alla vet ju vad det är. Eller? Nej. Vet inte du vad det är? Jag vet vad det är. Du vet vad det är. Ja, den är lite umpålig. Att det där ser ut som en tavla. Ja. Det ser mer ut som... Jag ska säga att den har vad jag tror att det är. Får du present på för det har varit med? Det ser mer ut som en tavla. En tavla. Jag har så svårt att vara tyst när jag var nära på att ringa och säga det här till dig. Jag började hålla mig i en vecka sedan. Jag tror jag vet vad det är. Ja, det är nog någon tavla där. Ja, jag tror det. Här ska vi se. Oh. Det är inte någon bild då, så här, från sjukhussängen. Det är en bild på dig. Det är den här du har vält med skoter. Det är fint skrivet. Jag låg på Iva i Kamis. Ja, det är så i Canva. I Canva. Ja, nu är oj, förlåt. Oj! Ja, den var visa YouTube. Ja, men det gör jag. Ja, och vet du vad? Ja, det... Då är det så här, ditt budskap, ditt hjärta, det ser du. Ja. Mm, efter du har varit hjärtsjuk. Ja. Och bubblorna, de stora är jag och Andreas. Okej. Okay. Och sen är det alla våra sex barn. Ja. Gud, vad fin. Ja. Och... Vad heter det? Vadå? Nej, man, konstnär. Ja, man, och konstnärer. Ja, det är Karolina.
Ja, hur visste du det? Ja, men jag vet att de målar där. Jättebra. Ja, men det är Caroline. Det är en YouTube-följare som följer oss. Ja. Som är väldigt förtjust i Magnus. Ja, det, ja. Och hon skrev ju då, med, för hon är ju konstnär och säljer tavlor. Och så frågade jag henne om hon kunde göra något med temat hjärta då, för jag berättade att Magnus var hjärtsjuk. Ja. Och så var, blev hon lite osäker på sig själv. Men så gjorde hon denna och skickade bild för mig och jag tyckte den var så fin. Så hon skickat hit den. Och då skrev hon ju i meddelandet till mig att Magnus, min drömkille, jag har sparat. God morgon. Måndag idag. Och vi ska få upp lite barn. Den var inte körd. Nej. Jag har glömt köra, det är en katastrof. Idag börjar veckan med kurs för mig klockan 9. Så 8:30 går bilen till förskola. Oj, ta upp den och slänga en diskussion där. Förskola och dagis och sånt. Så att nu är den att ligga i här. Vinna. Och sen efter min kurs så har jag teamsmöte med min chef och familjehemsutredaren. Så att får se här nu om jag kommer ihåg, så tänkte jag att nu ska jag få hänga med lite här i den råa vardagen och se hur det går till här hos oss. Ja. Du får yoghurt. Mm. Gud, jag söver. Till och med söver på mackan. Vilken stil. Det svåraste, det är ju faktiskt måndagar. Barnen somnar ju alltid senare på söndagar. För att de får uppe. Så att då är de lite trötta. Vill du ha konflex eller vill du ha ringarna? Ringarna. Så då är de lite trötta. Så. Det är vi ordning. Men nu har två kommit upp. Och det börjar bli lite stressigt. Vad är min klocka? Nu är klockan 8. Så nu ska vi gå ut genom dörren om 35 minuter. Två barn är uppe. Det är 6 barn kvar att få upp. Några till här, någon som har kommit hit på natten. God morgon. God morgon. Vad gör du i mammas säng? Vad gör du i mammas säng? God morgon. God morgon. Ska du träffa kompisarna på dagis? Ska du det? Ska du äta lite frukost? Bullrullen? Bullen? Miljon? God morgon! Ja. Hon var verkligen super bra. Mm. Ja, men bra, tack. Jag tänkte på de här punkterna här och så. Det här att försöka inte tvinga tonåringarna att öppna sig eller barnet överhuvudtaget. Och ADD-personligheten kan... Ja. Då var möte, kurs på 3 timmar avklarad. Jag har till och med hunnit med lite grejer på to-do-listen. Den var gedigen och lång den här veckan. Dels så behövde jag beställa nagelmaterial och det har jag behövt länge. Men då måste jag beställa från Danmark, för det är det enda stället som har mitt diplom. Det är ju så sjukt många år sedan jag gick nagelutbildning, så jag har inte haft en aning om vad mina diplom är. Och när jag ska handla från dem i Sverige, Lily Nails, så måste jag åka till befintlig butik. Och den butiken ligger mitt inne i
ja, men där vid allégatorna. Så att det är jättejobbigt att ta sig dit och det är jobbigt att parkera. Nu när jag röjde i förrådet igår så hittar jag mina diplom. Så nu skickade jag in dem igår kväll och fick ju vändande svar idag att jag var godkänd. Så det har jag också hunnit med. Lägga en order. Och det är min lampa som jag har haft sedan 2009 när jag gick min utbildning. Jag har bytt lysrör några gånger såklart, men den är sjukt trött. Så att nu när man tar det sista lagret, det som ska bli blankt, så vill den inte riktigt, utan det blir klibbigt. Fast jag lagrar om, eller vad är det nu, härdar om flera gånger, så blir det ändå klibbigt. Så att nu köpte jag en ny lampa och jag fick välkomstrabatt på 20%. Sånt gillar vi. Får man passa på. Det blir ändå lite pengar. Så att, just det, ägg ska jag köpa. Ägg. Susan. Här kan man ju få se då min slarviga to-do-list. Som jag mellan allt som ska göras bockar av lite grejer. Det var det. Så nu börjar jag snart mitt möte. Och då är det bra att ha fram papper och penna och pärmen med barnens alla grejer. Man sparar ju viktkurvor och om det är några speciella grejer man har varit på. Allt kan man inte ha i huvudet. Jag fattar inte, datan blir kladdig så jäkla fort hela tiden. Vad är klockan nu? Ja, nu ska jag koppla på mig 5 minuter. Ja, men då så fortsätter dagen. Jag är lite frånvarande här, men nu ska jag koppla upp mig. Och sen tänkte jag faktiskt hinna upp också till gymmet. Jag har ju faktiskt kört igång lite träning. Det buffs. Bara få ont i knäna och sådana roliga saker. Man känner ju det när man kör snowboard. Det är väl då man bara funderar på om man inte ska hålla igång kroppen på ett annat sätt så man orkar lite mer och inte får ont överallt. Så att, ja. Dagen rullar på. Ja, tack. Idag är det tisdag och kurs igen. Igår satt jag uppkopplad på Teams i 6 timmar. Jag säger att det är inte min starka sida att sitta helt stilla och lyssna och ta in allting. Men jag gick ju, hade ju ADHD-kurs 3 timmar på förmiddagen. Sen hade jag direkt efter det så hade jag möte med familjehemsenheten. Och direkt efter det så hade jag hämta barn. Och sen vidare hem för att koppla upp mig på Teams-möte med skolan. Och idag så börjar jag morgonen med kurs i Göteborg, fast på plats. En kurs som heter Ett hem att växa i, som är obligatorisk för familjehem och jourhem. Och det har väl fallit lite mellan stolarna att jag har råkat jobba i några år utan att ha gått den. Så att nu var det liksom dags att ta tag i det här. Så nu är jag på väg därifrån och jag hann väl nätt och jämt sitta med bilen, så ringde de från dagis. Så att det blir till att snabba sig hem, för nu har jag tunnet ett barn som hostar. Vad gör du hemma? Äter kött. Men ska inte du vara på förskolan? Ja.
Nej. Det är lite hostigt och så nu då. Ja. Ja. Så nu får jag ha er hemma. Mm. Fast den andra lilla han är värre än dig. Mm. Och han sitter på sin stol. Han sitter på sin stol, ja. Och då lovar ni att ni är snälla idag? Ja. Lugna och fina och hittar inte på några hyss. Nej. Nej. Kan du berätta för oss vad som hände med Neos väggar? Det var några veckor sedan så försvann ju tapeten från Neos väggar. Vad var det som hände där egentligen? Vad var det som hände med Neos väggar? Att jag blev stod av Neos väggar. Tog ni av Neos väggar? Mm. Får man göra så? Nej. Nej. Så nu har han inga tapeter? Nej. Nej. Och vem blev ledsen då? Du. Mm. Så vi gör inte så mer? Nej. Nej. Vem ser det var det då? Det var Neos. Det var det, va? Mm. Mm. Ja, men här händer det grejer. Det blev ju vabb idag då, istället för jobb uppenbarligen. Så nu tänkte jag att vi skulle fixa här inne. Du stannar där lite. Och vad ska vi göra, Novali? Fixa lite. Fixa lite? Hur ska vi fixa då? Det är ju någon som har förstört väggarna här. Ja, det är Neo. Det är Neo. Bara Neo? Nej. Nej, vem var mer med då? Jag. Mm. Man måste vara ärlig. Ja. Det är bra. Men du har ju lovat mamma aldrig göra så igen. Nej. Nej. Och nu kommer mamma sätta upp ny sån. Ja. Och då kommer jag bli väldigt, väldigt ledsen om ni förstör det. Mm. För det är massa jobb. Mm. Så nu ska vi göra fint här. Ja, vad är det? Där ska man skrapa bort den här gamla tapeten, men nu får man göra så. Ja. Mm. Helt lagligt liksom. Får man göra så? Ja, nu får man dra ner tapeten. Och så ja. Ska vi ha... Vi ska ha en sopsäck och lägga den i. Ja! Så om ni drar ner så får ni lägga den i en sopsäck, för jag vill inte plocka upp det från golvet. Nej, det gör jag här. Det gör jag detta. Det gör jag detta. Det gör jag detta. Jo, det där är du bort helt själv. Här har vi dratt av lite. Mm. Berätta det då för tittarna. Mm. Här finns det lite kvar. Vi ska dra av det snart. Och så har vi jättemycket där uppe. Här inne så vi har dratt av. Vill du se hur man gör? Då. Titta här. Ja, så. Som en späckad vecka fram till dagen när det blev vabb. Men jag tänkte att jag har färgen hemma, lite färg skadar inte. Jag kände att väggen längst upp var lite tjock här uppe vid listen. Det blir lite snyggt här. Och jag kände också att den var lite, så här, lite lös. Så då blev jag ju självfallet nyfiken. Och började riva här. Nu känner jag att jag börjar få fot, för jag hittade bara en barnhammare. Men, nu har vi då kommit ner till botten. Det är ett jäkla lager här. Och här kan man se att tapeten är fastsatt direkt på plankvägg. Och mellan plankorna så är det mellanrum. Och vi är nyfiken,
vilka årtal man gjorde så här. Alltså när satte man tapeten direkt på väggen så här. Det här huset är byggt 1820, så att man undrar ju när den här tapeten sattes upp. Det hände en grej. Jag ser rätt för att rampa på smik. Nej, jag får möblera om här nu. Få ut sängen. Men nu tänker ju alla att har hon koll på vad hon sysslar med? Och nej, det har jag inte. Och jag har aldrig gjort något sånt här innan. Men det luktar som det ser ut. Det skulle vara intressant att veta vad den här väggen är från, i och med att den är tapetserad direkt på plankväggen. Så hade det varit lite kul att veta vilket årtal den är ifrån. Här kan man i alla fall se ett R och någonting. Ett barn som har målat där någon gång i tiden. Sen är hela väggen vågig. Med en snygg bår där uppe. Och direkt under denna så är det planka. Om man kan se det här. Ser man att det är direkt plankvägg. Jag tror att det är så här timmer. Det är timmerbyggt inne i väggarna liksom. Så det blir ju intressant. Ja, det gör ingenting om det går sönder. Nu liksom. Det är kört nu. Loppet är kört. Här är som en svängdörr. Nu måste jag hänga den här. Bra! Det var lite skit. Men vi kan säga att projektet blev lite större. Eller vad säger du, Bobo? Kommer du hjälpa mig? Kan jag få honom? Kommer du hjälpa mig? Ja. Ah! Jag hugg sönder min arm, gjorde du. Men nu ska vi i alla fall lyfta ut brötet. Ska du renovera eller? Nej, det ska jag inte. Du ska renovera. Jag hjälper dig bara att titta lite. Hur kändes det då när du kom hem? Känner du igen dig? Nej. Vad har det hänt då? Du har batterivat rum. Det här har inte jag tid med. Har du tid med det här? Har du någonsin tid med det här? Nej. Är det här någonting man någonsin kan planera in liksom i det här livet? Mm. Det är bara att göra det, tänker jag. Och om någon anledning så blir vi lite nyfikna på taket. För nu är det så att vi har då googlat och läst på. Kommit fram till att den här tapeten är handmålad. Och den är från 1800-talet. Så det är liksom ända ner till timret som huset är byggt av. Hela huset är byggt av timmer, om vi har fattat det här rätt. Jäkligt coolt alltså. Spännande. Så jag får nog spara en bit. Jag får nog spara en bit tapet sen och bevara i någon tavla eller så. Ha? Vi kan ju ha hela våran vägg sen i vårat sovrum. När du har rivit det, så när vi har gjort fint där, så kan vi bevara. Och nu håller vi på att ta ner taket. Det känns så här. Det känns som det är så här 60-70-talstak, har jag fått för mig. Ja, jävligt äckligt. Det är så här mjuk masonit, eller vad heter det när det är sån? Ja, men typ, det känns som pressad papp. Ja. Det är ju typ masonit. Ja, då har man varit på Sätla bygg. För att jag hade ingen kniv. Och min man har en tendens till att lägga alla knivar där de ska vara. Så nu köpte jag faktiskt morakniv. Någon grej man tar ut spik med. Och en mattkniv. Så får vi se hur långt vi kommer med det, helt enkelt. You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head.
easy, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to be ready. You just gotta trust the right, don't have to be scary. You just gotta follow the light, you're able to be happy. You can do whatever you like. Jag har skit i örat tänkte jag säga, men AirPodden går runt mig i örat. Så där kan inte ha kommit in någon skit, men helskotta vad jag ser ut. Åh, kolla golvet då! Helskotta och golvet ser ut. Ja, men kom mitt ansikte. Och här kommer min lilla magsjuka sig. Növis, har du bytt? Mm, gärna inte kramas kanske just nu. Räkwitchen. Åh. Är du redo för tippen? Är du det? Ja. Är du magsjuk? Fryser du? Ja, det är du. Ja, och ändå ville du följa med på detta. Vad gör du om du kräks nu då? Du har läget under kontroll. Ja, då funkar det ju. Kan vara skönt att komma ut en stund när man har legat hela dagen. Så vi kör till tippen så mamma får slänga allt. Alla vägg och allt tak. Så gör vi, så slipper vi använda släpkärran. Ja. Det går ju lite fortare om vi tummer varje gång med bussen. Ja. Ja. Någon som sitter bak och är med och svarar också. Så då kör vi tippen då. Kommer ni nu när jag ska åka? Vad har ni gjort på vägen hem som tar sin tid? Planterat. Planterat? I gräset. Har du planterat för något? Jag har planterat frön. Frön? Var har ni fått dem ifrån det? Vänta, vi måste hitta dem. På sådana här som har vuxit. Jaha, näsor. De har börjat växa. Jag ser. Kolla, ska vi ha sådana här till vårat planterare? Ja, då tänker ni att vi ska ha äpplen. Nu kommer en bil. Jag ska till tippen, ni ska inte åka med eller? Nej. Säker? Kolla. Är ni säkra? Mila, vill du åka med till tippen och hjälpa mig att slänga skräp? Sitta här fram. Ja. Men kan jag äta när jag kommer hem? Det finns pannkakor. Du, passa Mila om de minuterna är borta. Paket. Ny gelé. Nagellack eller gellack. Fransborsta. Här var någon pensel. Cleanser. Och sen så var det faktiskt så att jag investerade i en ny UV-lampa. Det är LED. Vilket är sjukt smidigt. Så nu är det 10 sekunder, 40 sekunder och 60 sekunder. Jag är van vid att ha gelé. Eller vad säger jag? Vanligt UV-ljus. Och då tar det ju 2 minuter per härdning. Och det innebär ju att
Det tar jävligt lång tid, för jag får köra dubbelt hela tiden för min lampa är trött. Karatepappa. Är han en karatepappa? Vad tittar du åt? Det är en spikrocka. Har du fått upp med att kräkas? Nej. Jag kan kräkas i sängen. Ja, för golvet. Där är det springer och då blir jag trött på dig. Vad händer om spiet kommer ner ända ner i ditt rum? I din säng? Ja, förmodligen får du flytta hemifrån. Slut. Ja, men jag känner på riktigt, vad har hänt här idag? Ja, fotsvett. Jag har de här på mig. Vad sa du? Jag har fotsvett. Sluta! Fan vad äcklig väl! Nej, sluta! Jag måste spika. Men va? Ja, men du vet, min rutin är att barnen ligger 8. Och nu är klockan över 8:30. Nej, sprutar du vatten? Nej, mamma! Jag lyssnar så. Felicia! Nej, mamma! Nej, det var fel! Sprutar du vatten på mig? Sprutar du vatten på mig? Det var Bobbo som skulle duscha. Det var Bobbo som skulle duscha. Alex, Alex. Nej! Det är mig! Jag bryter dina armar. Jo, det gör jag. Nej, det kommer att vara en dålig mamma imorgon. Alex! Nej, släpp mig! Jag kommer sprida dig. Kommer hon runt och hotar magsjuka lilla Ronnan? Felicia, nu måste jag göra så här med.